Hej allesammans och välkomna till Pingdings julkalender del 6! Ja! Här har vi med då julkalendern! Jag har blivit lite mosad på sistone. Så att ni sen lucka 23 där har blivit mest mosad. Lite umpucklad. Sen 24, det är bara för att jag har råkat på den här stolen och ramlat på den. Ja, ni som skypar med mig vet exakt vad jag menar. Men helt enkelt, jag skulle öppna julkalendern. Samt prata lite och kolla dagens tittarfråga helt enkelt. Så att vi börjar med att leta upp nummer 16. För att leta upp den helt enkelt. Ni får som sagt 5 sekunder på er. Får ni med nu. 1, 2, 3, 4, 5. Så helt enkelt. Där har vi nummer 6. Fan vad satt jag hittade då. Jag vet inte vad det tyder på som är där. Den ser ju stor den här. Men för att gissa det kanske är någon. Någonting är det, vi får se. Vi rullar ner webcamen. Så öppnar vi. Vi gattar på tangentbordet. Vi klickar in en tangent. Gjorde vi det ändå. Ja, lucka 6. Hej, vad ont gör alltså. Mentos. Yes. Yes. Vi har gott Mentos. Yay. Och det är mini värde. Strawberry. Åh. Och kolla på den. Mm. Oh my god, dude. Mm. Sån här ska jag köpa. Jävligt ofta. Fy fan vad goda! Mm. Vad har han kommit vägen? Det är så jävla gott det. Ja. Jag återkommer efter att tugga klart för det här är en njutning. Jag är helt enkelt välkomna tillbaka. Vid det här tillfället som alla vet kommer vi svara på frågor. Och jag ser att min kamera laggar lite mer än vanligt nu. Så att jag ber om ursäkt om det eller för det. Så helt enkelt, vi går in på videon. Hej allesammans, välkomna tillbaka. Nu har jag tänkt att vi skulle kolla frågorna helt enkelt. Så vi går in där. Så ska frågorna vara beredda här. Ja, vi börjar med William Lo. Bjud in mig på Minecraft på Reams. Snälla, du är bäst. Fick Minecraft idag. Grattis, William. Men tyvärr, jag har ingen Reams. Jag har bara en privat server. Och därför tyvärr inte alla joggarna, tyvärr. För det skulle bli ett kaos. Och sen Brickfreak frågar. Kan du gratta mig till 100 subs? Har jag hjälp? Ja, varsågod ifall den var min bekänt. Bekänst. Och grattis. Sen, två. Kan vi spela in en gång? Ja, självklart kan vi spela in. För jag kan jättegärna, jag kan spela in med vem som helst, eller med du. Även för att du har noll prenumeranter. Det spelar ingen roll om man prenumeranter man har. Alla får ha chansen att bli med i mina videos ändå. Jag bryr mig inte om prenumeranter, när jag bryr mig om personligheten. Jag har inget. Sen, tre, vad är din favoritmat? Antingen thai-mat eller pappas kebab, eller kyckling, ris och korrisos. Sen, prost du, frågar. Vad önskar du dig julklapp? Jag önskar mig en ny kamera för den här kameran. Den har fått vatten i linsen. Ja, så att det lurer lite partiklar. Så när den här kommer mot ljus så blir det inte fint. Ja. Och sedan då. Ska vi se här. När klippte du dig sådär coolt? Då är så här. Det var inte så länge sedan. Jag vet inte hur länge sedan det var egentligen. Alltså det var länge sedan jag klippte av hela mitt hår. Men det var ju, förr så var jag ju långhårig. Men ja, när jag klippte mig så var det kanske, senast så var det kanske 2 veckor sedan jag klippte mig typ. Sedan då, fråga, gillar du flickor? Jag gillar inte flickor, jag älskar flickor. Ja, men helt enkelt. Ja, det var alla frågor. Nu har vi kommit till tittarfrågan, vilket var, hur hittade du Pingding på YouTube? Ja, nu kan jag tänka kolla här. Vi har fått många kommentarer helt enkelt. John Bärs, jag hittade dig genom Teamspeak på Xplay. När jag spelade in en video så kom du in i samtalet. Nice! Och sen, prost du. Åh, vänta, här var en fråga som jag glömde. Vad tycker du om mest? Liseberg eller Grönan? Jag tycker Liseberg. Liseberg är närmare. Men Grönan är nog faktiskt, de var lite skönare rollercoasters, som man kan säga så. Ja. Men helt enkelt, sen då, nästa är, jag hittade en YouTube-kanal på Skype, då stod det
tror jag. Tack för 1000 subs, Link. Nice. Var det inte mer? Nej. Oh, ja, men det var alla grejer helt enkelt. Dagens tittarfråga är... Ja, vi kan köra så här. Vad vill du helst inte ha i julklapp? Kom till ritarna i kommentarerna så syns vi. Och jag kan ju också säga vad jag inte skulle vilja ha i julklapp. Jag skulle inte vilja ha... Jag skulle inte vilja ha en liten glas jultomte. Ah, skitviktigt. Vad ni inte vill ha i julklapp, kommentera ni ner i kommentarerna. Så syns vi. Hej då!